Ja, man hade det så här med eleverna varje dag. Ja, har du inte det? Ja, lite. Jag är inte så, jag är hård, Jag vet jobbar i Försvarsmakten i alla fall så att de håller käft när man säger att det är en manöver. Ja, då så. Jag streamar min skärm och jag ser att jag har fått hjälp av någon och pricka av. Det verkar som vi är hyfsat fulltaliga, va? Alla. Det är ju också väl uppfostrat. Då så. Det här ska vi göra idag. Vi har en transport som kommer flyga från Tbilisi till Senaki. Och den består av två stycken TP-84. Och de är eskorterade av två stycken egna Viggen. Problemet för oss det är att där de ska landa så finns det fientlig trupp. Och om inte vi gör vårt jobb i Victor-divisionerna så kommer vi få egna förluster på de här TP-84-erna och troligtvis våra egna Viggen. Det här är väl hämtat som ett scenario som ska vi säga där man egentligen tränade för att rensa våra flygbaser från sabotageförband, men i det här fallet så har de grupperat SAM-system som behöver lite kraftigare verkan än att vi bara skickar in marktrupp mot dem. Runt Senaki-basen så finns det vanligt LV-system kanoner. Och det finns även SA-system grupperade. Utanför kusten så ligger det fientliga fartyg. Och utmed kusten så finns det också SA-system. Och allt det här för att förstöra för den här färdvägen in här. De här TP-84-erna kommer ju gå in och ha sitt landningsvarv över den här höjden som vi kommer se mer detaljerat på nästa bild. Så slår vi inte ut de här systemen så kommer våra egna flygplan bli bekämpade. Mer detaljerat så ser det ut på det här sättet. Vi har ju inflygningen till Senaki här. Och våra verklighetsplan kommer komma här över höjden och gå in och göra ett landningsvarv. Och strategiskt sett så har fienden grupperat sig på höjden. De har grupperat ett LV-system precis på inflygningsstråket och de har grupperat ett SA-system mellan höjden och basen. Till dess har de också en ledningspluton. Och längre bort här ut med kusten för att hålla den ren så har man ställt upp SA-system. Och utanför här så ligger alltså även fartyg och det är vår primära uppgift att lösa. Några frågor på fiendens grupperingar. Innan vi går in på vad respektive grupp ska göra. Det fanns jaktflyg någonstans också. Stämmer. Det finns grupperat jaktflyg här uppe på Tsukumi. Och de är även skyddade av ett LV-system här uppe. Om de här är aktiva eller inte, det vet vi inte. Vi känner inte till att vi kommer ha något direkt jakthot på oss, troligtvis inte. Men som vanligt så får man vara på sin vakt. Spaningen har ju varit ute och gjort några runder den här veckan. Och vi har fått in lite bilder för att komplettera själva ordrarna. Rödet, ni ska slå ut de här fartygen som ligger ut med kusten. Ni har ingen tidhållning eller så utan det är fritt anfall efter eget huvud så att säga. Och enligt spanbilderna som vi har fått in så ser det ut på det här sättet detaljerat. Det ligger en albatros här, ligger en molnia där och det ligger cargo ship här. De här två fartygen, molnian och albatrosen är prioriterade och ska slås ut i första hand. Därefter så är det fritt fram och slå även på de här fraktfartygen. Det ni behöver tänka på det är att ni inte går för nära här nere vid utanför kusten här, för där ligger det LV-system
som kan störa er. Röd 5, ni ska ta ut SO13-systemet som står där nere vid kusten. Ert hot är de här fartygen naturligtvis, men är naturligtvis också det SAM-system som står där. Ni har heller ingen tidhållning, utan prata ihop er med Röd 1 hur ni går in i det området. Kan jag fråga direkt där? Ja, ja. Vi ska ju, det står ju några otaxeter på Sukumi ser det ut som. På några span. Mm. Vi måste väl runda där på betryggande då, eller hur? Det är absolut en svårighet. Mm. Nu är det inga SAM-system som står här uppe. Nej, men det kan hända grejer där antar jag, om inte. Eller? Ja, jag flög rakt över där och de sköt på mig som 17. Med... Vi går runt på det då. Ja. Men det var ingen robot, utan det var bara eldrörsluftvärn där. Mm. Tack. Så här står de grupperade in i spaningen. På den här lilla ön så står det en i norr och en i syd. Ja, det är ju prickar på bilderna, men ni har koordinaterna. Och det är också de här som ligger som målpunkter i target 1, target 2. Men det är viktiga mål att ni lyckas slå ut dem. Nya har vi ingen idag. Men för med tanke på att du sa det, ni kommer flyga och ni får gå runt Sukumi. Det står ett hot här i banänden. Men det är som Lasse säger, det är eldrör som står där. Så att ja, jag misstänkte inte för nära, så är det ingen fara. Mm. Det är bara att vi går runt den på både hem och dit vägen. Precis. Mm. Och det får ju alla grupper tänka på, för vi ska ju tillbaka sen och landa good out allihop. Blå 1, ni ska slå mot LV-systemet som står på höjden. Och ni har fått en tidhållning på att ni ska vara i målet 9 och 10. Farterna är ju 0,55 inlagda hela vägen, så ni får lägga egen fart på accelerationspunkten själva. Ni kommer ju komma över kraftdammen och in höjden som ligger norr om flygfältet. Där står det grupperat i skogsgläntan. Och det behöver vi plocka ut för att vi ska kunna sen gå in med nästa grupp och bekämpa på SA-systemet. Koordinaterna på systemet. Spaningsbild. Spaningsbild. 5. SA2-systemet. Kanske den tuffaste uppgiften. 9-11 i målet. Samma sak här. Ni får lägga er en accelerationspunkt själva. Samma sak här. Ni kommer komma från kraftdammen ut över höjden. Och sen så måste ni slå ut. De står ju mellan höjden och flygplatsen kan man säga. Står grupperat med en radar i mitten. Och sen så är det ju... Syns kanske lite dåligt på bilden här, med radarn står i mitten och sen så har ni robotarna ut med runt om på det här sättet. Gul 1, 9-12 i målet. Samma sak här med farten. LV-system, där ni har ju det som står på inflygningen till... Eller finalen kan vi väl säga. 9-12 i målet. Ni bör ju passa er för. Förhoppningsvis så har ju blå slagit ut där de ska. Annars så bör ni ju vara observanta med. Och kolla med blå hur det ser ut. Så att utslaget eller så att ni vågar gå in här. SA2-systemet står ju här borta någonstans. Och det andra LV på höjden här. Det här är ju inte riktigt, det här är ju inte anfallsriktningen som det här fotot är taget i, utan ni kommer ju komma mer, jag vet inte om ni ser min pekare, men utifrån det här hållet. Det här är ju inflygningen där DP-84-erna kommer gå in. Och femman har ledningsplats som också ligger
Den ligger öster om basen. Den ser ut på det här sättet. Mycket fordon. Mycket gubbar som ska slås. Syns lite dåligt på den här bilden kanske. Men står där borta i skogen. Så det är ju jagar knäckar i skogen som Uno säger. Vi tog med den bilden för att det var så en fin bild på mig när jag flyger till Falcon. Ja. Ser till vänster, ser du i Viggen till vänster. Jag ser den här. Jättefint. Ja. Ja, vad bra svar, Lasse. Är det några tillägg från spaningen? Nej, men för röd 1 så de är väldigt giftiga de här två robotfartygen, va? Och de stör, man ser på radarbilden där, så ser man till höger, ser man en linje, det är den som stör, det är Albatrossen, va? Den och där, sen ja. Molnen ligger, man ser till vänster en svag störning. Den. Där ja. Det är Molnia som ligger där och den ligger väldigt nära land, va? Så att det är lurigt för de som ska slå ut samförbanden där. Mm. För den sköt ner oss faktiskt. När vi inte tänkt oss för. Okej. Okay. Mm. Det betyder att röd 1 och röd 5 behöver samverka där när man går in på målet då. Där har jag inte styrt tiderna, det får ni göra själva. Ja, precis. Den här är ju egentligen, om man vänder den här upp och ner så får man ju i princip bilden mot. Ja, jag åker alltså på sydlig kurs. Ungefär ja. Där de kommer alltså. Rödigt. Precis. Ungefär det här, ja. Precis. Mm. Det är rätt. Sen en sak till. Målen är väldigt, väldigt svårt att upptäcka. Alltså, svåra att upptäcka. Idag. Tar man upp för som ett flankavfall då ser man ingenting helt enkelt, utan förslag BK90. Är det tips från UND? Ja, från UND. Mm. Ja, du menar du BK90 till markanfallen men inte ute på havet? Ute på havet, det är naturligtvis, får ni använda vad ni vill, men BK90 till markanfallen. Ute till havs, där ser man ju målen. Men man ser dem inte ännu vid land. Vi kommer ju få kvittot om vi lyckas idag eller inte. Mm. Lyckas vi inte med det vi ska, då kommer vi få egna förluster. Ja, det finns ju stor risk att vi också får egna förluster idag. Om vi inte sköter oss och flyger som vi ska. Tips kan väl vara att eftersom vi är ändå ganska bra bemannade i grupperna idag, så om man väljer att flyga med BK90 så behöver man kanske inte hänga 4 BK90, utan man kan ju faktiskt ta och hänga motmedel också. Ja, det är en bra idé. Det är ju ett tips. Det gäller egentligen alla grupper, för det finns något farligt i alla ändar utav kartan. Så, några fler frågor. Ett tillägg till gul kan jag säga att ni, gul har väldigt gott om tid till start. Jag tror ni har närmare 20 minuter från att ni hoppar in i maskinerna. Blå, ja, 13-15 minuter någonting skulle jag tippa på. Och röd sköter sig själva. Finns det någon gruppchef på första? Ja, det är ju en bra fråga. Här har vi den. Hur tänkte ni flyga utan gruppchef annars, eller hur? Ja, vi väntar på gruppchef, så vi sitter på mässan. Och rekryterar. Och hur länge tid det tar, desto mer oflygbara blir vi. Har vi någon med oss här inne i Discord idag som hade tänkt att vara med och flyga som inte är uppskriven? Jag är Wideman. Vi har skrivit in mig på blå 8. Men det har fasen försvunnit, ser jag. Då har vi dressing istället. Ja, då blir du gruppchef för gulet. Ja! Ja, vi får gratulera. Ja! Vi kommer få med sig vilken dag som helst. Jag föreslår, ja precis. Ni får väl slåss om den rollen där inne då, om inte du vill ta den, Wideman. Jag känner mig kanske att jag inte är riktigt byxad för det. Men... Nej, men du har bra kollegor där. Rutinerade kollegor skulle jag säga. Ja, ja, herregud. Så att det där fixar ni enkelt. Det betyder att vi faktiskt är 6. Vi är faktiskt 3 fulla divisioner idag. Trevligt.
Då så, behöver ni 5 minuter innan vi startar servern? Gärna. Gärna. Bra. Om det inte är några fler frågor så tar vi, hoppar in i flygplanen och så startar vi servern om 5 minuter. Jaha, var är resten då? Ja, de kommer nog. Får hoppas. Skulle vi sätta oss med första gruppen kanske, eller? Ja, det behöver inte jag. Egna mål, va? Ja. Jag kan inte öppna hans briefing. Den står att den är borta. Den som är lite längre neråt. Det är den nya briefingen. Det är en ny länk. Där, nu ser jag. Jag tänker som så att vi, ja, vi kör ju BK90. Mm. Fast vi, bara 3 plan kör BK90. Okej. Okay. En av er stick eller ponsam, jag vill att ni, en av er använder störkapsel och motmedel. Ja. Ja, kan jag göra. Så ni får brottas om det. Annars räcker det med 2 stycken BK90 var. Och vi kan nog göra lite... Det är 3 stycken olika sådana koder på BK90. Det är lång, det är wide och compact. Jag vet inte vilken det är som är default. Om det är lång kanske. Eller compact. Men vi ska inte hänga 2 BK90 bara allihop och sen ta störning och motmedel, eller? Allihop? Kan man trycka på, alltså så man kan ta 2 stycken och störa med det. Ja, det kan du absolut göra. Du kan hänga 2 stycken BK90 på inre balkarna. Mm. Och sen kan du ha störpodd och motmedelspodd på varsin utav de yttre. Ja, om det är lätt bra. Så kan vi gå med varsina BK90 allihop. Ja, ja, då gör vi det. Det låter bra. Den här knappen för att fälla... Kan vi bara dubbelkolla att det är rätt knapp jag har mappat innan. Vi har ju 20 minuter på oss. För att fälla? Ja, den när man startar fällprogrammet. Det är egentligen bryta upp vid sargen. Nu ska vi se här. Countermeasures. Den heter... ska vi se vilken jag har mappat på den. Den där är det. Fast countermeasure dispense tror jag det är jag har. Vänta, ska vi se vad jag har. Ja, det är fast, ja. Fast dispens. Och då sätter den igång och fälla. Och när jag trycker igen så slutar den fälla. Mm, precis. Så. Ja, men nu är det den jag har. Fast countermeasure dispens, ja. Mm. Ja, men då är den mappad. Ja. Grymt. Det är ingen avknapp. Man trycker bara på samma knapp igen. Alltså. Ja, precis. Men vad sa du, Gallo, där? Du sa vi delar upp lite vad vi kör in för mode på den där. Ja, det kan vi nu göra så att det blir lite... Alltså jag förmodar också att vi har brytpunkten mitt på målet. Ja, det har vi. Så ja, om vi knappar in lite long, wide och compact sen. När vi knappar in allting tillsammans. Ska se här då. Det är... 9, 21, 9, 22, 9, 23. Ja, vi kan ta det när vi knappar in. Jag ser BK90 där. 9, 21 är lång, 9, 22 är wide och 9, 23 är kompakt. Ja, precis. Frågan är vilken vi ska ta där, om vi ska ta vilken BK90 vi ska ta. Han såg månen ut. Det bland kompotten är väl bäst. Ja, det är ju lite blandat gubbar, fordon och grejer där. Men är det inte en som är blandad just på sånt? Jo, 921 eller 9212 eller vad han är. Eller 21. Vad fan är det? Det är 50-50 på bomblets på den. Okej. Okay. Men så vet jag inte riktigt... Jag har ju tankar på det här, hur vi ska ligga.
när vi kommer in. Vi flyger och så kommer vi hålla flank vänster. Och när vi kommer nära målet så tänker jag att vi har lång flank vänster. Och så bryter vi mot sexan när efter vi har kastat våra grejer. Ja, vi bryter höger. Ja, höger menar eller, ja. Ja, lång flank vänster och så ja. Bryter vi höger. Ja, precis. Och sen när vi ska landa lång flank höger så bryter vi vänster. Det är på 15. Ja, just det. Vi ska landa 15 in mot bergen. Ja. Ja, det är nog allt, tror jag. Det är det hela. Har ni frågor? Ni kommer att få guida mig med störkapseln hur man ställer in den. Mm. För det var länge sedan. Ja då. No problem. Det gör vi. Nej, men då är det bara att hoppa in och så tar vi Markström som ja. Vanligt. Sen så säger jag till på SOS när vi startar. Vi ska om servern är uppe. 9.22 skulle han starta den. Eller vad heter det? 2022. Den är uppe. Yes. Jag ska testa att köra moving map ikväll och se om det funkar. Just du har kanske stängt av alla F10-grejer. Nej, jag kommer faktiskt inte ihåg vad jag har för inställningar på den. Jag ska vara ärlig. Så är det moving map eller movie map? Ja, man får som en FD-karta på en iPad. Mm-hmm. Okej. Okay. Där. Då måste man ju drapa sig rätt också innan man hoppar. Fan, det är torsdag. Det är fredag morgon alltså. Ja. Ja, det är grymt. Vi får se vad jag har. G8. Det har blivit lite mycket DSS på sistone. Kan det bli för mycket? Kan det? Ja, lite. Ja, det kan det kanske. Det beror på vem man pratar med. 81. Nej, det var rätt. Vad lägger vi för fart, Gallo? 55. Ja, 85 eller vad var det? 80. Vi lägger 0,8 från. Är jag på rätt slott där alltså? 81, ja, men det är väl du, va? Ja, ja, ja. Men om vi gör som så att vi jag tar Markström, sen så när vi har säkern igång så säger vi vårt nummer. Till exempel gul 5 eller ja. Så kan vi göra inställningar. Copy. Ground power is now on. Så kan vi ta vapen, eller ja, vi får ju i sig ta vapen först, kanske. Om vi ska göra inställningar på det. Det var de innersta balkarna. Det är 22A som är bäst, va? Ja, jag tror det. De innersta balkarna, vad det är. Ja. Vilken sa du, Stick? U22A är bättre än den som inte har någon bokstav. Och den kan ju bara hänga på sexan. Precis. Så U22A på sexan, blandat och gott på femman och trean och flare dispenser på tvåan, visst? Då ska vi se, våran målpunkt är femman. Kommer vi att få exakta positioner för det kanalen?
Vad menar du? Ja, ska vi dra ut väldigt exakta positioner i kartan eller ska vi gå på vad som är förenlagt? Ja, vi går på samma mål. Vi slänger allt på samma. Så håller vi en lång flank vänster. Lite utspritt. Och så bryter vi bara höger när vi har slängt. Och då sa vi att fyra var målet. Femman. Femman, ja. Har alla säkert igång? Och ja. Sticka ja. Ner. Yes. Ja. Ja. Då kan vi börja med att ladda in stickan. Rearming complete. In 90, 99. Oj. Den la ju in knäblocket men jag får inte upp. Ja, och så gör vi om. Vi tar takt in 9 på 5. Brytpunkt 5. Och så tar vi koderna. Ska vi se. Slott. Om du tar 9, 2, 1 på takt in. Ja. 9, 2, 1 och sen B5. Är det inte LS? Är det på LS? Ja, det är på takt. Och så LS, ja. Ja. Okej. Okay. 9, 2, 1 på LS då. Ja. Stick, tar du 9, 22? Det är taget. Och Ponsam tar du 9.23. Yes. Jag tar också 9.23. Och så tar vi tid. Tid in. Jag ska se, det var 9.13. Ja. Noll, nio, 13, 00 på B5. Ska ta 0,85 kanske på B4. Eller B3. På B, från B4 blir det väl då, då har vi 8 kilometer fram. Är det lite så. Kort kanske? 0,85 på B4. Får vi tid. Ja, vänta, vänta. Galla har inte bestämt den. Tror jag inte. Eller har du? Vi tar 0,85 på B4. Mm. Det får läsa. Så har vi 18 minuter. 18 och 15. Där. Ja. Ja. Ja, stämmer. Gött. Är det någonting mer? Ja, inställningen på kapseln. Kapseln? Mot medelskapseln. Eller på, vad heter det, störningskapseln. Ja, just det. Efteråt. Ja, om vi kollar lite längre ner. Jammer Operation Mode Selector och Jammer Band Selector. Vi, när vi har startat planet så trycker vi dem till, på A. Alltså den vänstra till A och den andra på G. Och sen när vi närmar oss målet så ändrar vi den högra till K. Ja. Den andra ska vara på A, va? Inte B. A är ju själva uppvärmningen så att säga. Är det B senare då? Sen när den lampan har slocknat så kan man slå över den i B. Okej. Okay. Ja, och sen K på den högra brukar vi köra, va? Ja, ja, precis.
Och sen lite längre uppåt till weapon selector knob. Den ska vi inställa på attack. Och båda spakarna ska vara uppåt. Så vi slänger båda på en gång. Ja. Grymt. Ja, det känns bra. Ja. Yeah. Det känns som att jag har glömt någonting. Grejen är, den här banan här får man ju backtracka på. Nej, det behöver man inte va? Kan man gå ut? Är vi ensamma? Nej, vi har ju en grupp till här. Nej, man kan ju gå ut där, ja, precis. Vad ska vi starta? 06? 06, ja. Ja. Ja, just det. Men då är det inga problem i starten där. Jag tänkte att jag blandade ihop den med... Ja, just det. Där den där Bässlan, för där måste man ju backtracka bort. Så där är man ju lite i vägen för varandra där, om de ska ut på tidhållning och grejer. Mm, ja, okej. Okay. Men det är nog inga problem nu. B1054. B485, ja. Det stämmer. Ska man ställa en QF-Erik på mål nu direkt eller väntar man med det? Måste du väl egentligen inte på BK90 för den har ju då egen roll med. Nej, precis. Om vi tar landningsbanan, grid 8, 90-10 på L1. QF983 på målet va? 983, precis. Och basväljaren är 16 nu. Va? Vad sa du? 90-10 ja, på vilken bas var det? 90-10 på grid 8. På L1. Den ligger väl va? Va? Den ligger väl inlagd va? Är det? Nej, jag har inte kollat. Jag bara slänger strikt in. Ja, den är inlagd. Den är inlagd. Jag får väl börja lita mer på dig då. Nej, men det är alltid bra att kontrollera. Man vet aldrig. Den är inställd på bana 15. Ja. Ja, det är perfekt. Jag testar lite grann. 0,55 stämmer väl på här. Det är ju sexan. Ja. Rakt ut, ja. Ja. Kan vi göra kontroll förresten av nödpunkterna? B1 31 km. Har du vägen på T4? 85 grader någonting. Det stämmer. B2 11 mil. Ungefär samma, lite mer. 115 kanske. Ja, det stämmer. B3 15 mil. Ännu mera, mer 120. Visst är det 120 den står? 210, jag läser upp den. 210, det stämmer. Ja. Fyran ligger på... 16. 15 och ett halvt. Och 210 va? Ja. Ja. M5-an, 18 och ett halvt kanske. Samma riktning nästan. Och det finns en sexa också, det är väl återsamlingen. Den ligger på 17 och 16 och ett halvt. 228 grader. Sen tror jag inte vi hade någon B8 va, utan då är det ju L-mål. Ja. Ja. Jajamän. Ja. Yes. Bra. Då stämmer det för en gångs skull. För en gångs skull. Jag slår tillbaka till LS. Det inte blir någon fel. Brukar inte stämma. Ja, jag har väl fan haft stora problem med det. Jaså. Oj. Ja, det funkar med den här externa kartan jag har. Ja, vad bra. Mm. Den plottar också vart man har flygit och sånt. Så det finns lite kul finesser. 30 kronor kostar. Okej. Okay. Behöver man bara dedikera en iPad. Aha, ska man köpa en sån också? Ja, nej. Åh, vad gjort det blev. Du kan säkert sno någon på jobbet. Ja, ah, det är inte så enkelt. Allt går om man har bylsiga kläder. Men jag är lite kontakt med norska killar. Motsvarande Nosig Norge. Mm-hmm. Oj. De ville gärna ha våra skins. Mm-hmm. Det går säkert att ordna.
de flyger mest F-16 som ni förstår. Ja, nu tappar jag trackier. Eller tappar ni servern? Nej. Nej, det är stabilt. Ja, vad är det trackier? Nu ska vi se om jag får till den. Jag kan se att våra egna Viggen lyfter ner på Tbilisi alldeles strax. Ja, de har stuckit iväg där. Makeup. Ja, precis. De har lyft där. Nej, fan. Jag fick haveri här nu. Är inte dator haveri väl? Är det kvar stick? Han ligger under skrivbordet och meckar. Nej. Jag tycker det är otroligt hur FPSen går ner när man spelar med andra kontra själv. Alltså? Ja. Jag ligger stabilt på 72 när jag går in på en server själv. Och nu har jag strax under 40. Nej. Nej, jag är ute ur leken. Nej. Vad händer? Din maskin är ju kvar på backen här. Ja, men jag har ingen kontroll. Det är fortfarande 8 minuter till start drygt. Det blir så jävla fucking less. Alla hörde va? Ja. Ja, jag skulle gjort den här med först. Nej. Det är inte lätt.
Klockan är grön 5, anmäl. 6. 8. De andra borde nu köra igång nu. Ja, det är frågan vad de har till start. Vad var det? 1 eller 2 minuter? 1 minut. 12 hade väl de i målet. De borde ju blåsa på. Det beror lite på vad de har satt för fart och sådär. Du kan ju ropa på dem och höra vad de har. Gul 1 från gul 5. Gul 1 anmälan. Det var ett konstigt svar. Mm. Jag vill anmäla någon. 3 menar han. 4. Då gör jag som så att jag mutar Discord. Var det någon som ropar till gul 1? Gul 1 från gul 5. Jag undrar bara hur det går för er och när ni kommer igång. Vi kommer att starta om 3 minuter på banan. Och gul 1 motor start. Gul 5. Gul 1, andra klara. 3 klar. 4 klar. Ja, gul 1, lägger upp taxar ut till start på annonsen.
Kul 4 på plats. Brakes on, full gas. EBK kommer om 3, 2, 1 nu. Brakes on, full gas. Zon 2 kommer om 3, 2, 1 nu. Och gul 1, du flyger i smart befinning. Gul 5, bromsa i 200%. Zon 3 om 3, 2, 1 och släpp. Gul 5, flank vänster och går över till kanal 3. Det är bra. Och gul 1, kanal 3. Gul 1, samma land.
Gulet från K5. Ja, Gulet, kom igen. För kännedom, bägge blå grupperna är ungefär 4 minuter sena i nuläget. Uppfattat. Ja, du vet, kom igen. De är tydligen 4 minuter sena, säger de, så att vi tar ner farten lite. Ja, det är precis det jag tänkte förra gången. Vi ligger en halv minut efter nu, så att vi kör med utan EBK på höjden här. Det är uppfattat. Vi tar också och fraktar ner lite.
Gulfen.
gul 5 med låg flank vänster.
Gruppen Blå 1, skifta kanal Adam. Kanal Adam. Gul 1, kanal Adam, basväljande 10. Gruppen Blå 1, anmälan. Gruppen Blå 1 kommer in för landning på bana. Fan var det nu då? 15. 15 blir det, ja. Avstånd 31 km. Gruppen Gul 5, bas välja 10 och ändra till kanal Adam. Röda Traffic, Viggen 51, 4 Viggen, ligger 40 km från basen, kommer in för landning bara 15. Good out, Victor 77, enskild landning, landningsdag på final efter landande Victor 72. Vilka 78 landet klar final. Grupp 5, anmälan. 6. Åtta. Good out, gruppen Blå 1 svänger bas och är landningsklara.
50 radar traffic, gruppen 51, går över plats för vänstervarv, landning 15. Ruten Victor 11 på spana 15. Grotta Victor 81, går in över plats och bryter höger för landning på bana 15. Jag ligger till vänster, jag ligger till höger. Victor 15 flank höger, vi landar sammanhållet efter gruppen. Höger Delta, gruppen Victor 51, svänger ut på medvinden för bana 15. Delta, gruppen 51 svänger finalbana 15. Victor 15, vi gör en 360 över plats och beröring. Gulle kom ut. Victor 81 med fyra plan suger in på final efter nå 5. Röd 5 med 3 avstånd 20.
röd 5 anmäla. 7. Åtta. Röd 5, avstånd 20. Röd 5 från röd 3, vi gör en, har gjort en 360 över plats. Vi går strax in på medvinden. Vänster är medvind på banan. Ja, du uppfattar röd 5. Vi går öster om basen till röd 5. Gruppen blå 5 lämnar banan. Ställ ut nu. Röd 5, ställ ut. Röd 5 med 3, landningsklar, vi svänger bas. Alla står på linjen också. Jaha, den där linjen. Ja, det egentligen är det väl den bakre vita vi ska stå på. Röd 3, jag lämnar på honom. Nu blev det den här. Ja, det är tjusigt faktiskt. Det är... Utan att vi behöver skälla på någon dessutom. Vi tar några kort, för det här är ju lite episkt faktiskt om man tänker efter. Det är ju som när F10 ställde upp alla kärror och tog kort.
från Norrköping har någon fotofärg man kan se. Ja, mina herrar. Ska vi ta och hoppa upp i Ordersholm? Ja, det kan vi. Det såg som att vi alla träffar någonting i vår grupp. Alltså. Det är bra det. Där är lite poäng på oss alla. Ja, just det. Det som står under ground på scoreboarden, är det hur många ground, alltså hur många nedkämpade mål man har? Ja, det skulle jag säga. Ja, det var ju rätt sjukt. Vad körde du, 921 eller 922, eller vad körde du på din 922? 921. 921, okej. Okay. Det var lång, va? Ja, det var nu. 921 är lång. Ja, då Steve, han fick allihopa i en smäll där, ja, just det. Ja, och jag tror det var så enkelt. Ja, jag tittar på scoreboarden. Du slog ut alla i din första salva där. Okej. Okay. Ja. Ja, du vet, chefen ska alltid visa vägen. Ni hade bergstoppen där, just det. Ja, eländigt. Ja, vi såg efter det, det var en rejäl smäll. Det var som en dalgång att flyga över när vi kom där.
Ja. Det är fortfarande väl uppostrat. Ja, jag vet inte vad det är med alla ikväll. Full. Ja. Ja, just det. Värmland. Eller vad? Får tänka torsdag. Det är ändå genrep inför fredag. Ja. Vad fan skulle inte du på punka då? Ja, imorgon det. Det är imorgon. Ja, ja. Ska du kolla ut dig? Du har hört talas om punk förut va? Ja. Okej, bara kolla. Det blir snyggt där, Mackan. Du har ju både svartvitt och färg vårt mål. Ja, ja precis. Men härkarna landar ju inte. Nej, de ligger och cirklar. Jag ser vad de håller på med. Unnisar. Det betyder att det är ganska fritt över målet just nu i alla fall. Eller fritt, det är ingen som skjuter på dem i alla fall. Men varför laddar de inte då? Jag vet inte. De kanske ska jaga flygtid. Ja. Bränna bränsle. Ja. Så kan det vara. Så. Jaha, vi är alla va? Då ska vi se. Då, från vänster till höger, från ett, röd ett. Hade vi någon chef? Ja, röd ett, ja men vi hade lagt en lite egen rutt för att undvika LV1 på Sochi. Så efter B2 så navigerade vi på tid och riktning. Så vi gick ut över havet och sen efter B2 så gick vi in i försvarsformation. Så vi låg 3 kilometer breddat. Farligt koll på varandra för vi visste inte om det skulle komma jakt. Sen närmar vi oss målet. Jag tar en radarbild, säger till Stellan och hans rote. Och då splittar vi rutarna så att vi siktar in oss på varsitt mål. Och vi tror vi har sänkt båda båtarna. Ja, det har vi. Jag har kollat snabbt på Tekfion hos mig. Vi har sänkt bägge plus ett fraktfartyg. Det var riktigt snyggt. Vi kikar lite här och ser. Framförallt har vi flugit försvarsgruppering. 3 kilometers lucka mellan rutorna parallellt. Det är det. Ja.
det försvann. Ja. Men gick det bra då avståndet? Ja. Ja, det gick eftersom vi var över land och vi såg varandra klockrent. Alltså. Det var ett jättebra. Är det någon skillnad nu på DCS då kanske rent av att det är bättre? Ja, jag vet. Du och jag testade ju, men det är ju ett par år sedan och då gick det ju inte alls. Så jag hade inte en chans att se varandra på det avståndet. Men... Ja, du ska ju inte ha mig som testpilot. Nej, du ser ju inte. Nej. Man ska ju välja... referensramen. Det här är Uno som test. Han, kan det. Han är ju gammal jaktpilot, så han kan det. Ja, men jag skulle ju bara spana, vet du. Ja. Det är ställan som höll avståndet så fint. Alltså, stämde, vi gjorde 90 graders sväng och det stämde. Jag var helt perplex när vi svängt 90 grader och jag tittade till vänster. Skolmässigt alltså. Skolmässigt, exakt. Men hur många fartyg fick vi ner då? Vi fick Grishan och Mojnan plus ett fraktfartyg enligt vad jag kunde se. Mm. Ni sköt alla robotar på en gång? Nej. Inte? Nej. Rotarna sköt fyra åt gången. Och det gjorde vi för att få så många träff som möjligt så att de inte skulle hinna skjuta ner dem. Men vi sköt andra roten. Jag sköt med BX8 och BX7. Och fick ut mina robotar åt sidan. Och tvåan sköt i nav. Fast vi sköt dem med 10 sekunders separation. Eller 12 ungefär. Medan jag mätte om min BX7 bara. Okej. Men vi sköt ju inte. Jag sköt med det 5 sekunders mellanrum. Eller något sånt i alla fall. Mm, exakt. Och jag där kommer min sista robot på Mojnan där. Ja. Fintar han. Hade ni någon kommunikation med Röd 5 då om tiden eller hur gjorde ni det där? Nej, det var väl egentligen bara i starten som vi sa att de skulle kunna ta det lite lugnt. Så sticker vi iväg i förväg. Det var väl mest det. Ja. Perfekt. Alla överlevde. Ja. Nej. Ja, jag hade kontakt med han Majs, MYSE, och påpekade att de här robotarna var för klena. Jag vet inte om han har ändrat någonting då, för att det var för några veckor sedan jag bet till honom. Ja, men det har inte kommit någon uppdatering efter det. Nej, för att han ville veta det med radarskåpet också. Vilken färg som jag vill ha. Ja, just det. Ta den färgen vi hade förut. Ja, jag sa det. Så enkelt är det ju. Det har ju varit jättefint. Vem är det? Är det någon på... MYSE heter han. Han lägger sig i det mesta på... Ja, just det. Det var honom. Ja, just det. Det var nog honom som... Det stod en liten glämta i sista uppdateringen. Att man tackade honom. Ja. Det var den. Okej, bra. Det var han som varnade för mig en gång i tiden. Jaha. Så att jag var troll. Du var troll. Ja, men nu är vi kompisar. Ja, tiden läker alla sår. Och jag har också hackat. Nej, jag har också hackat på dem med det här med radar, så vi kanske får hål på den där bubblan. Och hjälps åt. Bra. Hastigheten nästa. Vi går vidare, röd 5. Ja, som Mats sa så bestämde vi att vi gör motorstart när gruppen röd 1 startar. Så att, jag vet inte, vi kan ha varit kanske 5 minuter efter eller någonting. Vi hörde att de började skjuta. Vi kanske skulle väntat några minuter till. Men sen vi bestämde ju att andra roten skjuter på M6 och första roten på M5. Mm. Så vi hade två plan med motmedel också och det jobbar ju som bara den. Så min tvåa blev ju plockad här någonstans och då upptäcker jag också att min målpunkten pekar ju ut mot vattnet då. Så att vi får ingen verkan på första. Jag vet inte, de ser mina robotarna gick ju in mot målet där. Gjorde de det? Ja, det skulle jag säga. Är mina? Ja, dina gick ut mot havet där, ja precis. Knappar ni om någonting eller gick ni på det som var inlagt? Ja, alltså jag såg att de låg till höger, min målpunkt. Helt fel alltså mot vad jag hade planerat. Ja, men nu matade du in någonting i eget eller gick du på det som var i staven? Nej, jag skulle så här, jag skulle kollat låla värdet där.
jag ska göra nästa gång. För, men jag har inte varit med om det förut. Så att... Men du ska göra de andra... Du la den väl på, va? De andra, ja, stod... du ligger direkt på målet. För där har vi... De där löser ju ut, men... Exakt, så borde ju gå helt förbi då eftersom han blir bekämpad där. Om du drar tillbaka till, ja, lite. Just det. Jag tror... ser du där, Niklas? Jag tror du svänger lite sent, va? Ja, precis. Precis. Kommer lite nära in. Jag fick iväg dem väldigt sent också, för jag hade solen i ansiktet, så det var svårt, ja, att se. Precis. Det är två robotar där uppe mot en som svänger vänster med. Är det du då, Baxamen? Ja, jag kör mot medel hela vägen där. Ja, det var en robot som missade just nyss där, och nästa då kommer där. Kolla där, precis. Då kanske motmedlen faktiskt funkar. Ja, det tror jag de gör. Ja. Jag tror kanske om Niklas hade följt med mig där tight, så hade vi nog klarat oss kanske. Mm. Ja, det är två robotar som har missat dig där. Alltså. Ren spekulation, men... Ja. Och men, den där var ju bekämpad i alla fall, den, vad jag kunde se, va? Olyckligt då att vi hade samma målpunkt på samma rota där då. Ja, just i det här fallet. Det var... Du zoomar in lite mer så man ser målen. Slår jag. Ja, bra. Och den här vart ju borta, vart ju bekämpade, och sen var det något knas med... Nej, kan ju inte. Ja, det är frågan om du fick något navfel då, packa eller något sånt där, som... Jag kollade, men allting annat stämde ju. Ja. Jag försökte faktiskt att fixa om M5 på radarn, men det var väl för sent i den vevan. Ja, okej. Okay. Alltså, nästa gång ska jag kolla lådavärdet innan vi åker. Ja. Yes. Var det någon mer i rad 5 som vill säga något där? Niklas tog nu kära på MyCop och han hann faktiskt landa. Så det var bra gjort. Precis. Det gick att flyga de 20 milen. Det är bra. Då ska vi se. Då ska vi hoppa till blået. Jaha. Vi kom iväg sent för att min mic slutade funka ett par minuter innan den behagade vakna igen. Men SRS:en funkade inte. Men i alla fall, vi kom iväg sent. Och så att vi var väl på målet 3 minuter minus. Men vi valde BK90 mot mål på toppen av ett berg. Mm. Och då gjorde vi så att vi satte in BK90 på 500 meters höjd. Och sen steg vi då till en 800-900 meter istället. Så de hade alltså fallhöjd ner, men inte hant ner under bergstoppen innan de var framme. Så vi fick in alltså en 8 BK90 på de där 5 fordonen. Så det var ju inte skrotvärde ens på det som var kvar där. Det var fullträff hela vägen in. Jag tror du tog nog allihopa i första... Jag tror jag tog dem själv i och för sig. Men alltså, man kan säga att vi har alltså enormt mycket håll på den där toppen av berget. Men kolla här, Dina, ska du se, Sive. Kolla här, här kommer de. Och de får kämpa sig upp lite. Ja, det är på gränsen de kommer. Ja, det ser, de får nästan ta och stiga, ja, lite. Men de åker i planflykt sista biten där. Ja, okej. Okay. Och de här kommer väldigt lågt där, Lars. Det var precis det. Ja, det var precis. Ja. Här då kommer, så kommer ju... Då kommer våra faktiskt bättre. Kommer lite högre. Oj. Ska fram lite här. Det var det jag tänkte på. Jag sköt dem ut den. Ja, jag sköt ut den av er istället. Där. Men de där, de briserade nog rätt så bra över målet där också. Ja. Men då var Sive redan plockat allting. Ja, det var ju tomt. Mm. Alltså det funkar, men det gäller att ställa in på 500 meter och sen ligga 500 meter över det när man släpper. Och vi släppte på en avstånd 5-7 kilometer någonting med 0,9 i fart. Ja. Så att de verkligen flyger långt och fort och så vidare när man släpper. Siktet funkar inte när man släpper på den höjden. Nej. Så att man får bara gå på kilometermätaren. Ni hade ställt in rätt QFE på målet då, eller? Japp, det var man ju tvungen att göra, för annars stämmer ju ingenting. Nej. Men det visar ju att det går faktiskt att använda BK90 mot bergshöjder om man tar i på rätt sätt. Jättebra. Ja, och man behöver inte bry sig om högsta höjd 500 meter som det står i manualen, va? Man kan fälla på höger höjd. Ja.
Det är ju egentligen en bugg i DCS. För att de har en radarhöjdmätare och sånt. De vet inte vad de ska göra om man fäller över 500 i verkligheten. Men vi kan utnyttja DCS. Men det är kanske därför som siktet inte fungerar också när vi fäller så högt. Ja, just det. Ja, det skulle jag tänka mig. Men det funkar i alla fall. Det funkar ju. Ja. Vi hittar ett plustecken på toppen där. Ja, det var... Ja, vi fällde två brett och två långt, så det blev ett kors uppe på berget. Ja, ingen som sköt på det i alla fall. Nej, det blev ingenting där. Nej, vad jag vet. Bra. Blå 5 då kommer här bakom. Mm. Vi var ju också lite senare då. Vi väntade på blå 1 eftersom att vi kommer samma väg in. Vi ville gärna ha bort det där som var på toppen. Och det var ju borta när vi kom fram. Det var bara en stor krater när vi kom över där. Mm. Vi gick också in och följde BK90, två följde långt, två följde brett, och så vitt jag vet så raderade vi ut dessa två systemet också. Det verkar ha gått bra. De verkar inte skjuta på er ens. Nej, skulle de våga det? Jag tror vi är för nära för att de ska göra det där faktiskt. Den skjuter gärna på lite avstånd den där, så tror jag. Jag tror den har ett minimiavstånd faktiskt. Ja. Alltså en radarn i mitten där verkar ju plockad och ja, allt förutom den där. Ja, men den är ofarlig. Den kan väl inte göra någonting då? Nej. Nej, det är också väl genomfört då. Inga förluster. Nej, gick bra. Vi tittade bara över den där kullen. Precis. Precis. Mm. Något mer från blått? Nej, slut. Slut. Då har vi gul 1. Det kommer här. Brema, han avgick ju som gruppchef så att vi fick ta över. Jag fick ta över istället. Ja. Och sen flög vi som var lugnt och fint och fick veta att de blå förbanden var sena, så vi tog ner farten lite, men vi kom nog fram ändå ganska nära på tid. Ja. Och vi gick in med långflank vänster och fällde. Och vi träffade de mål vi skulle träffa. Däremot hade Brema, du hade lite problem med din maskin, och det är väl träning då. Men de skjuter på BK90:orna där, de först. Ja, det gör de. Det var något skumt med min maskin där, med navsystemet som hade strul med, så jag fick aldrig in målpunkten. Och vi valde wide på första roten och lång på andra roten. Ja, det är fullt bekämpat. Och så valde vi M1 då. BK90 M1. Jättebra. Ja. En annan som måste säga om det. Jag har lagt ut bilderna förresten på målet. Det ligger på screenshots och bilder. Två bilder. En med färg och en med svartvitt. Och F22. Victors. Screenshots och bilder. Mm. Jättebra. Gallo? Ja. Allting gick som planerat. När vi kom över bergen sen så fick vi höra att Blå hade lite problem. Så vi sackade efter lite. Lite på fel grupp. Ja. Med kanske en minut lite mer så. Ja. Vi slängde BK90 med olika inställningar. Wide, lång och kompakt. Mm. Och det ser ut som att vi träffar det mesta. Ja, det mesta gick bra tycker jag. Har ni någonting mer att tillägga än i andra? Enligt TacView så träffade Gallo min BK90 med sin BK90. Är det något man borde ta höjd för egentligen, och för att inte fälla samtidigt? Det kan ju bli så i och med att vi gick in på precis samma koordinator. Eller låg vi för nära här då? Eller? Ja. Eller du menar ungefär vad menar du ungefär? Ja. Var det på målet eller? Vid fällningen tänker du slå? Nej, alltså efter fällningen så står det i TacView att min BK90 has been hit by Gallos BK90. Jaså. Jaha, men det kan ju vara i målet då. För här ser det ju inte ut att vara. Här fäller vi.
Mm. Ja, men jag tror en av mina försvinner ganska tidigt. Fast jag fällde i lång konfiguration också. Så jag vet inte om det ska vara så. Vi ska se här. Här går ju alla. Kan du kanske bli. Mm. Ja. Det är, jag tror det är i sådana fall att den blir påskjuten. Och i sådana fall går in i något. Ser det ut som. Du har en skyldig där en BK90 med andra ord. Ja, det tycker jag. Ja. Sen hade vi en släpande också. Vart tog du vägen? Stick, har han avviket? Ja, nej, jag är med. Men det var inte så... Ja, mitt track är el av så jag fick komma efter. Jag tror jag fick några fordon i alla fall. Ja. Det är trevligt uppdrag. Ja, det var det. Tror du det skulle vara svårare? Nej. Det var ju fan som de skulle, eller? Ja, men de landar ju aldrig. Men vi ska se, vi bara en 37 med här helt plötsligt. Vart tog den andra vägen? Så här är det ju... Två dag alltså. Ja, men här är ju... Det måste vara 2500 där, vet du. För det är berg och grejer. De får länge på mässen. Det är taktisk flygning. Ja, här vet jag inte riktigt vad de gör. De förvirrar fienden på något sätt. Men vad tror du... För det försvann den, tror jag. Gick han i backen eller vad gör han? Där hoppar han ut. Han hoppar ut då. Soppatorsk. Det var ju speciellt. Kolliderar de på något sätt? Eller? Jag vet inte fan. Gick han i backen? Jag vet inte vad han gjorde. Jag tänkte att han blev nedskjuten på något sätt. Men det vart han alltså inte. Nej, jag sympatiserade med han. Han pissig nödig. Han gick nog i där då. Eller slå i på något sätt. Ja, det var ju märkligt. Men som sagt, de... Uppdraget är godkänt då, kan man ja, säga. Ja, det var det ju. För att de här kunde ju gå in här och... meningen var ju att de skulle landa här. Men de låg ju och cirklar här. Jag vet inte om det var... Vad är det där för mål som står där då? Eller är det sånt? Det här var lite utav de här ledningssystemet. Mm. Eller lednings... Är det att det är levande fordon kvar som står för nära flygplatsen? Där, där som ja, det kan ju vara så att det är de här då. Eller här att det är någonting som gör att de stör. Men då, ja, det var inget som sköt på dem i alla fall. Så därför får det ju betraktas som lyckat, tycker jag. Mm. Och på spaningssidan får jag tycka att det var fantastiskt bra att vi fick så mycket folk som ville vara med och flyga nu. Vi hade Sive och Gall och Falcon flög också. Jättebra. Mm. Det ser bra ut alltså, va? Mm. För kommande. Fantastiskt bra. Mm. Härligt. Och vill fler vid spaningshund så är det bara att höra av sig. Så ska vi göra en säkerhetskontroll på er först och se om ni är lämpliga. Mm. Skämt att säga det, men... Difrag, du ville bli spanare. Ja, du är välkommen. Är det någon mer som vill bli så bara säga till. Så skicka över dig som en liten enklare utbildningsplan först. Ja. Perfekt. Då, om ingen har några mer tillägg så tackar jag för ikväll. Jag har en fråga. Ja. Taxiljuset. Det funkar inte som det brukar, utan det är landningslampan som funkar istället för taxiljuset. Ja, taxiljuset finns, men det lyser åt sidan. Ja, och landningsåkastan, om ni tittar utifrån, så är det två jättesmå duttar strax framför. Men det är något nytt, eller vadå? Ja, det kommer nya uppdateringar. Mm. Det sitter på en tre, jag har mitt på en sån här treläge-switch, och då har jag fullt ljus åt ena hållet, ingenting i mitten och så taxiljus tillbaka. Ja, jag men det är inte speciellt bra. Jag hade två också, men jag fick bara det lyste lite neråt. Ja, landningsstrålkastaren är helt löjlig. Det ska vara två stycken 250 wattare. Och Lasse, visst fan, då lyste ju flera hundra meter framåt när vi ställde upp på banan och där. Absolut. Förutom att de lyste ner och de satt vinklade 12 grader för att lysa. De lyste ju exakt på rätt ställe. Man skulle jajamensan. Ja, och långt fram också. Okej. Så det där har de en... Tvärtom på 35, de lyste rakt upp i luften. Ja, men de var vinklade 12 grader våra. Ja, vi försökte få dem vinklade, men nog ändå. Nej, just det. Här flyger man gamla
flygplan så blir det så. Ja, visst, precis. Jag tror att det där DCS skrev, det är väl inget... Det var ju mer